Varför skakar du? Jag vet inte. Det började göra det här typ en kilometer upp på vägen bara ju. Kan det vara att det är dåligt med vatten eller någonting? Kan det bli så då att det skakar fram och tillbaka? Va? Nej. Ja, vad fan ska vi göra då? Vi får hyra en bil, tror jag. Det är bara att välja en av 10 uthyrningsfirmor som ligger här. Så här är det, vi är utanför Norrköping och vårt mål är Linköping. Men vi kommer inte dit för bilfärnan... Oj, har gått sönder. Den har gått sönder. Och det här är en drinkvagn som vi ska ha på kvällens överraskningsfest hemma hos Caroline. Den stora överraskningen är att du ska sätta dig här så springer vi till Linköping. Kunde det bli så här då? Tror du vi ligger efter nu eller? Hallå ja. I could have been a sailor, could have been a cook. A real life lover, could have been a book. I could have been a signpost, could have been a clock. As simple as a kettle, steady as a rock. Den här bilen gick lite snabbare. Jo, men det hade väl varit skönt att inte behöva hyra den, va? Kan du ta det lite lugnt, eller? Ja, det känns väl inte som det är läge heller. Hej! Hej! Det är vi som är Jens och Sebastian. Hej! Sebastian. Hej, det är jag som är Jens. Tack. Du, vi stressar på lite, va? Ja. Vi är lite sena. Vår bil pajade ju vid typ Norrköping. Så att vi var tvungna att hyra en bil. Du får gärna bara plocka upp lite där. Vad fint det var här då. Din man Magnus, när kommer han hem? Han kommer om 3 timmar ungefär, 6:30. 3 timmar? Då är det lite bråttom. Han vet ingenting va? Nej, inte nå. Vad har du sagt då? Att vi ska ha mysdag. Ja, vi befinner oss hemma hos Caroline och Magnus och vi ska hjälpa Caroline och ha en liten överraskningsfest för Magnus. Varför då? För att vi har precis gift oss och för att vi behöver lite tid för oss själva och fira lite att vi är gifta. Ja, ja så vi är här för att de ska kunna fira själva. Och vi ska laga oxfilé, vi ska laga tonfisk till förrätt, vi ska göra en granité på flädersaft. Ja, det är typ det. Det är väl lite knappt om tid. Ja. Men vi kör. Nu. Ja. Mm. Och förrätten är en nudelsallad. Ja. Med lite koriander och lite sticklök och lite sweet chili och lite sånt gott. Och till det så ska vi servera tonfisk. Vad vi ska göra med den här tonfisken nu, det är att vi ska vända den i svartpeppar och så ska vi steka den i stekpanna och sen slänga in den i ugnen. Malt lite vitpeppar, lite svartpeppar och lite salt som jag nu ska vända den här i. För den här tonfisken, när vi ska göra den här nu så ska vi ha en kärna som är ungefär så här stor om ni tittar. Det är målsättningen. Olja. Det här är faktiskt en rättika. Den är jättestor. Man blir faktiskt lite knissig när man ser den här jättestora rättika. Ja, i alla fall. Det här är rättika som sagt. Och de hade faktiskt ingen mindre. Sen tyckte jag det var lite kul att de var så här stor. Så att man kan förstå. Det här var den minsta rättikan. De hade rättikor som var så här stora. Och så här tjocka. Och den här rättikan, det är en liten glömd grönsak det här. Att skala den och riva den tunt och använda i sallad och sånt där är ju fantastiskt gott faktiskt. Ja, det smakar lite som peppar gjort. Jättegott. Man kan säga att du är lite av en ambassadör när för rättikans... Om ni har några frågor gällande rättiker... Så mejla gärna till Jens. Mejla gärna till mig. jens@rättika.se. I alla fall, i den här nudelsalladen som vi ska ha, så ska vi ha koriander, sticklök, röd chili, lime och rättika. Mm, ja. Och allt det här ska vi blanda runt i nudelsalladen, men det får ni se när vi har kokat nudlarna.
Nu har vi brynt tonfisken runt här på alla håll. På alla kanter. På alla håll. Och nu är den klar, så nu lyfter vi upp den här och sätter den på en plåt. Då ställer vi ugnen på 100 grader och så får den vara här inne i ungefär 10 minuter. Ungefär. Det är nudlarna till nudelsallaren som bara ska kokas och bli lite mjuka. Och stormkoka inte dem, utan låt dem stå och gå färdigt i det varma vattnet bara. Sen så spolar du dem i kallt vatten och sen så ger du dem till mig. Okej. Okay. Ska vi stå bakom draperiet här eller? Det känns ju lite fånigt. Men om jag kommer in så här, om jag är med Magnus. Ja, han kommer in. Hallå! Hallå! Jag är hemma. Hallå! Hej! Ja, men fan, vad är det här? Du lika väl... Du står här. Ja. Och du står här. Och sen när han kommer in, då kommer han... När han kommer in så vill man ju att här vid ska ju han bli överraskad. Ja. Här. Klockan är nu 6:30. Koncentration. Ställ cykeln, koncentration. Kom in! Hallå, jag är... Vad fan! Eller hur? Det var väl en bra surprise? Det kommer bli jätteroligt för Magnus ikväll. Står två idioter och skjuter vattengevär på honom. Här hackar vi den här nu, sticklöken. Jag och Caroline kokar klart nudlarna till nudelsallaren. Det tog inte så lång tid, men de har inte kokat kan man inte säga. Nej, de har inte kokat. De har bara stått i varmvatten, uppkokat vatten. Och stått där i 10 minuter ungefär. Hacka lite vitlök. Sen ska vi ge lite chili. Nu håller jag på med rättikan. Och då ska jag bara skära den i lite såna här skivor. Nu blev det för mycket för två personer. Men, och sen ska vi bara strimla ner den här. Tunt. Så. I med de där godingarna där i. Sen ska vi ha våra nudlar. De har vi här. Pressa i lite lime. Så. Och så ska vi ha i lite sweet chili. Nu har jag ställt in den i kylen så länge. Lukta. Ja, som ni ser så luktar inte det här så jättegott. Det här är fisksås som man kan köpa på alla asiatiska hörn i livsmedelsbutikerna. Och det är en av ingredienserna i vår sås. Till den ska vi också ha soja och risvinäger. Och det kan ni också hitta på de här asiatiska hörnorna. Så här mycket risvinäger. Så här mycket soja. Och lika mycket fisksås ungefär. Socker. Sådär. Så nu ska den här svalna och sen så ska vi skiva upp den sen och ha ihop med den här nudelsalladen. Så att vi ställer den lite åt sidan. Så då bara kokar ihop den lite så att den blir lite simmigare. Sen när den svalnar så kommer sockret göra att den blir lite såsigare. När förrätten äntligen har blivit klar och förberedd så ska vi börja göra allting som har med varmrätten att göra. Och till det så ska vi ha det här tunnbrödet som vi ska fylla potatisen med. Och tunnbrödet gör vi på det sättet att vi lindar det runt en konserv som har typ den här formen. I den här tror jag att det är sparris eller något liknande. Sen ska den bakas, tunnbrödet bakas runt den konserven, in i ugnen på 200 grader och så får man sitta och titta tills den har fått färg. Sen ska det gå och lite lätt bända loss den från den här. Och då får man en fin form att fylla i potatisen med. Och då börjar vi med att då kasta sparrisen som är inuti den här plåten. Ja, exakt. Så, då bara tar man lite olja så att de inte fastnar. Där. Och sen så börjar baka dem med den. Ja. Så, då ska jag förbereda de här potatisarna som vi ska ha i tunnbrödsrullarna som Jens håller på att laga. Då ska vi göra ett uppkok på grädde, en matsked grönpeppar och två matskedar fransk senap. Som vi sen ska koka potatisen i. Men nu ska vi först låta det få ett uppkok på spisen. Titta. Aj, aj, aj.
Vi ska göra granité. Och nu är det bråttom. Ja, 50 minuter. Då har vi fläderblomsaft i den här kastrullen. I med lite vatten. Så pressar vi på lite citron. Och då, när vi har gjort färdigt den här, så slår vi upp den i den här formen och ställer in den i frysen så att den får frysa. Och sen bara skrapar vi då så att det blir liksom som flagad is. Som en sorbet nästan. Ja. Sådär, då kan vi stanna till vid grädden här som har fått sitt uppkok. Där det är dijonsenap och grönpeppar i. Lite salt och lite peppar. Sen är det bara potatisen. Då är det bara två grejer kvar på varmrätten. Det är oxfilén som vi har här, som Jens ska stycka upp snart. Och så ska vi göra en calvados-sky. Vi börjar med att fräsa lite schalottenlök och champinjoner i den här pannan. Och sen slår vi på buljong. Och sen slår vi på calvados, lite socker, salt och peppar. Och sen så smörar vi upp såsen på slutet. Hur går det, Caroline? Ja. Det är till skyn, så har jag fräst nu champinjoner och schalottenlök i lite smör. På med lite buljong. Hopp! Oxfilén sitter i den här hinnan och också den här väldigt kraftiga senan, och det kan man ta bort. Så ta en liten bit i början så här. Sen så håller ni kniven i en liten vinkel uppåt mot senan. Så slipper ni ta med halva köttbiten. Du måste ju byta om också innan han kommer, eller hur? Ja, just det. Inget mörk tycker jag inte. Jag behöver handla. Jag behöver handla nytt. Ja, vi har inte tid med det nu. Ja, då kan man ha jeans och linne och svart kavaj. Kan man få det? Om man har mer jeans tjej. Ja, verkligen. Skitbra, då kör vi på det. Nu går jag ner och lagar klart. Titta här vad det kokar. Potatisen kokar i grädden och dijonsenan på grönpeppan. Och här kokar lite buljong med lite svamp och schalottenlök. Och i den här, då har den här kokat ungefär 10 minuter ungefär. En skvätt utav... Den finaste calvados ni kan hitta. Oops. Och ska vi byta om nu? Ja, det är väl bra. Vi har bestämt, eftersom det är lite finare tillfälle, så får vi vara lite mer professionella. Exakt, för en gångs skull. Ja. Så Sebastian är Küchenmeister. Mm. Och Jens är hovmästare. Nu är det så att den här calvados-buljongen här har kokat ihop rätt länge. Och så silar vi av den i en ny kastrull. Hallå, Küchenmeister. Hallå. Ska inte du vara ute i matsalen? Ja, förlåt. Mm. Jag är här ute och, ja, bra. Och förbereder drickat. Ja, för här inne så råder det inte samma regler här inne som det är. Nej, men du kanske inte får någon dricks ikväll om du har den här tiden, va? Jag vill inte ha din äckliga dricks. Men du, vad är hon nu? Hon är väl typ 6:30? Ja. Så. Och du känner dig klar? Jag är färdig. Sebastian? Färdig. Ja, du känner också dig klar? Va? Nej. Kan jag öppna skumpa nu, eller? Nu kommer han! Nej. Dra. Men det skummar inte över någonting. Du och jag på den sidan. Och jag på den. Ja. Och när det känns han, som att jag tycker jag hör någonting nu. Vänta. Det är han som kommer. Jag hörde någonting. Kliv in här. Champagne! Åh, vad gott! Ja. Häng av dig väskan.
Och du blir helt sissig. Andas nu. Andas nu. Så. Tack så mycket, tack så mycket. Varsågod. Så. Skål då. Välkommen hem, grej, liksom så här du brukar tänka göra varje tisdag. Ja, så här blir det nu. Nej, men jag tänkte att bara för att vi gifte oss ju för 3 månader sedan ungefär. Ja. Ja. Och då tänkte jag att det, skulle, det är så sällan du och jag är själva och bara har mys. Så, slå vi ner. Ja, tack. If you're feeling sad and lonely, there's a service I can render. Tell the one who loves you only, I can be so warm and tender. Call me, don't be afraid, you can call me. Maybe it's late, but just call me. Tell me and I'll be around. Ja, då var det dags för drink. Och vi har ju en drinkvagn idag. Ja, så att, som vi har förberett, det är ju väldigt trevligt knep för att förgylla helgen för sin älskare. Ja, då var vi framme vid etapp 2. En liten fördrink innan middagen. Och medan ni funderar på vad ni vill välja för typ av drink. Jag har med mig en drinkbok idag, så ni kan välja lite vad ni vill, skulle jag tro. Och du kommer att kunna göra det här alltså. Ja, men vi får se. Något med ginger ale. Och jag har med curacao, så ska det vara någonting sån här grönsaker i. Med grönsaker i? Mm. Med lime och citron? Ja, eller oliver. Då har vi vodka och curacao. Ska vi ha lite apelsin och i också, eller? Nej, det var så mycket orange. Åh, vad läckert det blev. Väldigt god, tycker jag. Men ska vi ha... Den här heter Magnus. Ja, just det. Faktiskt. Och lite blek. Lite tveksamt bäckt i den faktiskt. Har du det? Det var spriten med någonting. Det var lite sådär. Fabb på något sätt. Har du den? Och gör vi ny. Den smakar liksom inte så mycket. Här har vi nudelsalladen som vi gjorde innan. Mm. Och här har vi tonfisken. Som jag har trancherat upp. Mm. Och här så har vi den här teriyaki-varianten. Mm. Också gott. De här är lite bra, de här pincetterna. För man kan göra sådana här bon. Hur går det, Jens? Jag misslyckades med min första drink. Jag erkänner, den smakar inte alls så bra. Nu har vi gjort det lite, men vad kallar du det? Lite mer aperitif? Ja, lite sådär fördel, lite bäsk, så här, lite smaksätt. Man blir sugen på mat efteråt. Mm. Efter en drink. Och det var ju lite vodka, passoa och cranberryjuice. Lite lime och lite is. Förrätten är ju klar. Varmrätten är i princip också klar, förutom ostfilén som vi ska grilla nu. Och sen ska vi baka den i ugnen i ungefär 8-9 minuter på 175 grader. Så att jag börjar med att grilla den helt enkelt. Och se till så att de här blir lite, så att de inte fastnar i pannan. Svartpeppar. Salt. Så, här har vi rucola. Det här är ju egentligen bara en garnityrgrej. Men det är lite trevligt för det blir lite så här, en liten nötig smak när man friterar rucolan så här. Då har jag bara haft i lite vanlig matolja i kastrullen här. Och när den är varm så slänger vi ner rucolan där i. Och sen så lägger vi upp den på det här pappret så det får droppa av sig. Och sen så saltar vi det lite. Så ska vi lägga det ovanpå de här. Det kommer se ut som små träd. Visst med dig. Kan du fritera lite tystare? Ja, det är inte lätt. Ja. Känner ni? Då är det dags att slänga in oxfiléerna här i ugnen. Hon vill ha medium och han vill ha medium rare. Mm. Lycka till. Ja. 175 grader i ungefär 6, 7, 8 minuter. Här har vi grillat äpplen.
som vi ska ha till också. Det är gott med någonting som är lite... Oj, titta, så där ska det ju inte bli. Men det är gott med någonting som är lite så här friskt och syrligt till... För jag menar, den här potatisen är ju ganska mastig och sen... Ja, oxfilé i sig. Det är skönt med någonting som är lite syrligt och gott. Friskt. En liten klick smör i den här calvadossåsen här. Det började som en skakning på nedre däck. Det fyllde oss väl med häpnaden med skräck. Nu ser du här, ni behöver inte ha någon respekt för tornet utan bälte och liksom fugg sönder det. Ni ska inte sitta och gröpa ut utan det är bara lägg ner det och ni kan ju sitta och titta på det i 10 sekunder för det är nog det, typ det finaste vi har gjort Sebastian och jag. Du tog vårt foto av barnen, dina smycken. Det är riktigt, det är bara nyttiga grejer där. Tungbröds. När man ska bryta sig in. Ja, så hur alla ska. Här är graniten som vi gjorde innan. Så här blev den. Jättefin. Mm. Det blir ju som en slags... Ska jag fixa skedar till det? Ja, hjälp det. Nej, det har de. Är det klart? Mm. Ja, nu har ni ju fått käka den där jättemäktiga varmrätten. Ja. Så därför tyckte vi att det passade bra att göra den här graniten som är väldigt uppfriskande och lätt. Det är ju bara... Nu är det vatten, lite flädersaft, lite citron. Och lite socker som bara är fryst. Det är rätt gott att käka efter en mäktig måltid. Ja, just det. Det känns som man har försökt göra det här fast inte gjort det så enkelt. Inte bara fryst och så. Men du, vad heter det den här låten du spelar? Mm. Det var en cover eller? Nej. Nej, den har jag gjort själv. Har du gjort den själv? För något år sedan. Det bara kändes som man har hört den en gång innan. Va? Nej. Nej. Jag kanske har spelat den för dig. Nu ska vi röra oss hemåt, eller? Hur långt är det? 20 mil, typ. Va? Ja.